Men nu ska vi prata om det här som i och för sig väldigt många pratar om just nu. En uppmärksammad historia om Tinder-svindlaren som har blivit dokumentär. Tinder-bedragaren Simon Levive, eller Shimon Yehuda Hayut som han egentligen heter, har lurat så många kvinnor. Bara på 2 år så lyckades han få 100 miljoner kronor av de här kvinnorna. Många är från Norden av de här kvinnorna och han utmålar sig själv som mångmiljonär. Och sen börjar han be om att få låna pengar av olika skäl och de ger dem precis allt de har och lite till. Det här får man följa i Netflix-dokumentären som alla pratar om just nu, Tindersvindlaren. When we were nearing the end of the day, he said, I really want to get to know you better. They were traveling to Bulgaria for a business trip. And then he was asking me if I wanted to join them. We're traveling by private jet. Shit, ooh, this is something new that I've never done before. I felt that I would be stupid if I said no. Alltså mannen som har gjort hela det här avslöjandet, Kristoffer Kumar, journalist på norska VG, är med oss. Alltså, välkommen till Efter Fem. Jag måste bara fråga dig. Man begriper inte hur det här går till. De matchar på Tinder. Vad händer sen? Simon Levive möter ofta kvinnor på Tinder. Han förförer dem med reiser i privatfly, middagar och ett liv i luxus, men det viktigaste Simon Levive gör är att visa omtänksamhet och att han är snill och han visar kvinnor att de betyder allt för han. Och denna kombinationen av ett spännande liv samtidigt som att han bryr sig väldigt om dem är grunden till att de lär sig förälska i han. Men du, han dömdes ju för bedrägeri mot 3 kvinnor i Finland 2015. Det här får man veta i dokumentären. Hur kan han få fortsätta? Simon Levive har många namn och många pass och reiser väldigt raskt från land till land runt i Europa. Och historierna han berättar olika kvinnor han möter är olika. Och det är därför det för exempel tog väldigt lång tid för den norska kvinnan Cecilia Fjellhøy för att finna ut vem Simon Levive egentligen var. Men du, de här fallen som man får följa då i dokumentären, har han dömts för dem? Har man fått tag på honom? Simon Levive blev dömt för en kärlighetssvindel i Finland, men han har gjort väldigt många andra svindler som bland annat är med i denna dokumentarfilmen på Netflix som man inte är dömt för, som han har varit efterforskad för i Europa men inte dömt för. Men på sommaren 2019 blev han tagen på flygplatsen i Aten med falskt pass och blev måste resa tillbaka till Tel Aviv där han kommer ifrån för att sona tidigare svindeldomar där. Men han har alltså inte dömt för kärlekssvindel i Europa bortsett från denna finske domen i 2015. Det är en helt osannolik historia. Stort tack Kristoffer Kumar, journalist på VG som alltså har gjort det här avslöjandet. Man kan se dokumentären på Netflix. Och jag säger också välkommen till dig Daniel Paris, för det här har ju inte bara blivit en stor snackis. Det har också fått ett enormt genomslag på sociala medier. Varför skulle du säga, du som är expert på det? Dels för att kärlek är ett väldigt engagerande ämne. Alla drömmer om kärlek, kanske är kär eller vill träffa någon eller så. Men också för att Tinder, appen där allt hände, i alla fall till en början, är en väldigt tillgänglig app. Den är gratis. Alla åldrar, alla sexuella läggningar, alla är välkomna. Den är väldigt enkel att ladda ner. Så jag tror väldigt många tänker att så här, det kunde varit jag och att det faktiskt är ganska lätt hänt egentligen. Det tror man inte, men det är det. Men du, vad har reaktionerna varit då på hela den här historien på sociala medier? Enorma. De genomsyras av en hel del kvinnohat som är helt obefogat tycker jag. Man klandrar de här kvinnorna och säger att de är dumma och att de är naiva och så. Men också otroligt mycket kärlek. De här tjejerna har fått massa följare på sociala medier. Mm. Massa kärlek på sina inlägg. De skriver själva att så här, oj, jag trodde aldrig att jag skulle få så mycket kärlek och stöd. Och de har också startat små GoFundMe's som man gör. Just. Där man kan ge pengar helt enkelt så att de kan betala av sina skulder. Men det man vill veta nu när han liksom aldrig verkar åka dit är, vad gör han nu? Vet du det? För han är ju rätt aktiv själv på sociala medier. Ja, han var det. Och innan premiären och hade ändå så här ganska mycket följare och gick ut och sa att det finns 2 sidor av varje mynt och jag kommer att återkomma, ha ett öppet hjärta och så. Men sen tog han bort sitt konto och
Tinder har sagt att Simon Levaev absolut inte är välkommen tillbaka till appen. Han är portad för livet. Och på Instagram så är hans profil inte kvar. Det finns en del fankonton och sådär. Och en hel del konton som lägger upp bilder och så. Men det är inte han. Och det är inget som är verifierat heller. Men han kan ju ploppa upp. Om man är nyfiken på det här så får man helt enkelt kika på dokumentären på Netflix. Den är fascinerande får man väl säga i alla fall. Ja, verkligen. Stort tack, Daniel Paris.